Hej, jag heter Tove Troedsson och har ägnat hela mitt yrkesverksamma liv åt att försöka förstå hur världen funkar och vart den är på väg för att liksom förbereda oss lite grann för nästa skifte. Och digitalisering vänder upp och ner på vår föreställning om hur arbetsliv och skola ser ut. Och digitalisering vänder upp och ner på vår föreställning om vad som är lokalt och vad som är globalt. Och så digitalisering är den viktigaste faktorn att förstå om man ska försöka ta reda på vart vi är på väg. Om 25 år tror jag att vi har blivit digitala invånare på riktigt. Alltså vi lever i en digital kontext, ungefär som fisken lever i vattnet. Än så länge pratar vi om det, men vi är på väg att liksom lära oss att leva i det. Och det kommer bli stora förändringar i alla möjliga sammanhang.